Tjena! Tjena! Vi siktar mot stjärnorna. Nasse, vad du är gullig. Men vadå argsinta babian, Hanna? Vad var det för larv? Ja, men gud, det är bara, så är det bra. Är vi med? Vi är med nu. Nu var det fluffigt. Oj, jag fluffig och fin nu. Det är ju på den tiden, då jobbar jag så mycket helger. Jag stod själv på scen på helgerna. Mm. Så jag hade jättesvårt att slita med att vara ledig de här fredag, de här dagarna det gick. För att då, jag hade ju varit med i showen, vet du, och då kör ju vi oftast showen torsdag, fredag, lördag. På teater. Och då är man ju upptagen. Mm. Så det är det som gör mycket att de bandar nu för tiden heller. För de får inte, om man får säga, större vanliga artister att kunna komma en fredag, lördag på någonting. Det är därför alla sådana här stora galer och sådär går på måndag, tisdagar. För att då är artisterna ledig. Till och med en och ned. Alltså det blir ungefär som så söt så att Madicken framstår som en tuffing jämfört med det här. Jämfört med, ja. Jag har också svårt att se, hon var så ung också, men hon var jätteduktig tycker jag. Jag tyckte hon var bra som Emilia, ja. Det tyckte inte jag. Ibland visste man ju väldigt mycket om originalartister, men ibland gjorde de ju artister jag aldrig hade liksom brytt mig om. Då får man ju tvungen att studera dem lite för att kunna ge en bedömning som är, som var rätt, rättvis. Här fick jag lyssna på, liksom, gå in och lyssna på vad han, hur han lät och sådär. Mm. För det är, då hörde jag att jag hade hört låtarna, men jag hade ju inte tänkt, jaha, är det Bono? Och jag visste inte, så att här fick jag ju liksom lyssna innan. Daniel hade en vansinnigt bra, så jag ger för scennärvaro som han har, ger jag så mycket. Och för röstlighet ger jag så, och resten ger jag fan i. Hur är känslan när du ser tillbaka på detta? Det värsta är att jag minns inte ett skit vad jag säger här, alltså. Håller du med dig själv? Ja, vissa grejer. Jag tycker Malin här var helt suverän, då går ut först på plan också, så här, hon var inte så nervös tyckte jag, då borde hon vara i direktsändning och så. Så tycker hon otroligt, hon har fått in den här lite Robins lite barnsliga stil och ändå den här kvinnan som håller på att bli utav den. Gud vad mycket skit jag snackar, jag skulle kunna bli politiker. Det är konstigt att det kan komma så mycket skit ur mun. Alltså, kan ju undra hur jag ser ut bak i rumpan med tanke på så mycket skit som kommer ur mun. Vinnare med 30% utav rösterna. Vem som kom etta. Mm. Och det vet ju vi nu då. Ja. Kommer du ihåg? Mamma Mia! Katja och Camilla i ABBA! Om du själv hade varit med i programmet, är någon sån som du känner att du skulle vara lik eller vilja härma? Sara Leander. Vet vem hon var? Stjärna. Ja, vet du det? Vem är du? Vem är jag? Levande Sara där högt över havet och långt från. Som en boll kommer jag till dig. Erik Gadd kanske. Aha. Kanske Erik Gadd kanske jag skulle kunna få till om jag ansträngde mig. Aha. Men nej. Jag tror nog att jag skulle få imitera mig själv då, vara Babsan eller någonting. Ja. Du kan låtsa att du inte är det. Ja, att jag tänkte imitera och säga, men är det inte du som kör Babsan? Så, nej. Hallå.